Ni parasiterar på människors äkta känslor, som kärlek och lycka för att tillfredsställa vår längtan med varor som vi inte behöver. Det underlättar för de härskarna att härska, Till exempel att mot våra intressen pådyvla oss klassskiktande valfrihetskapitalism och föra oss ut i grymma och orättfärdiga men profitabla krig. Att manipulera människor och köpa en vara det är men på humanism och rationalitet ofören... ska vi här. Att manipulera människor att köpa en vara det är oförenligt med en på humanism och rationalitet vilande människosyn. Vi vill uppmana till handling och visa att vi är många som har fått nog. De här citaten de handlar inte om terrorister eller om skattesmitare, eller om människor som gillar att misshandla små gulliga djur. De handlar om det som jag, och jag gissar många av er, har valt att ägna våra yrkesliv åt nämligen marknadsföring och reklam. Jag heter Nina Åkestam och jag är doktor i ekonomi och jag är forskare och lärare på Handelshögskolan i Stockholm. Men det har jag inte alltid varit. För ganska precis 11 år sen tog jag examen som ekonom och fick mitt första jobb i reklambranschen. Det här är jag då. Jag tyckte det var helt fantastiskt. För Det var inte bara så att jag fick chansen att jobba med det som jag hade pluggat och som jag tyckte liksom intellektuellt var jätteintressant. Jag hade också supersmarta kollegor, jag hade roliga kunder och ibland så fick man dricka öl på arbetstid. Det tyckte 23-åriga jag var en sann perk. Men inte nog med det, så tyckte jag faktiskt att det jag gjorde var någonting bra för samhället. För i den mån vi, när jag pluggade till ekonom, hade pratat om vad marknadsföring och reklam har för påverkan på samhället så brukade det väl låta ungefär så här. Reklam ökar valfriheten. Det skapar jobb, skapar god konkurrens det bidrar till BNP-tillväxt. Det möjliggör ett brett medieutbud och bidrar med viktig samhällsinformation. Det här är väl absolut något man kan ställa upp på att man kan ägna sig åt på dagarna. Men sen så hände det någonting, och det som hände det var att jag jobbade vidare på reklambyrå och började lära känna människor som inte hade min bakgrund. Jag träffade folk som hade pluggat helt andra saker än ekonomi. Jag träffade folk som var intresserade av helt andra saker än reklam och marknadsföring. Och de lät inte alls som att de tyckte det här ofta. Snarare så lät de som de här citaten från Svenska kulturpersonligheter som jag läste upp i början. Och Det här fick mig att börja grubbla, för jag, jag tyckte att det jag hade lärt mig kändes rimligt. Samtidigt så tyckte jag att de här människorna jag träffade var kloka och hade liksom bra synpunkter också. Så jag började grubbla. Och det jag grubblade på det var, är reklam egentligen bra eller dåligt för samhället? Och jag grubblade på det här så mycket och så länge att det till slut blev orimligt att jag skulle kunna göra det och samtidigt jobba som copywriter. Så med den här frågan i bakfickan så sökte jag mig tillbaka till akademin och började skriva på en doktorsavhandling. Och precis innan jul så blev den klar. Så här ser den ut. Den heter Understanding Advertising Stereotypes och försöker lägga en liten pusselbit i den här stora frågan om reklam är bra eller dåligt för samhället. Nämligen den pusselbiten som handlar om just stereotyper och hur människor påverkas av stereotyper. Men också vad som händer när man bryter mot stereotyper i reklam. Så det här har jag hållit på med i fem år. Nu har jag ungefär 40 minuter kvar för att berätta allt det viktiga för er, så no pressure, det här kommer vi klara utan problem. Men jag tänker att det är bäst att vi, vi kör hårt. När man börjar forska om någonting så är man ju som tur är aldrig ensam på det området. Och på just det här området om stereotyper i reklam så har jag kollegor som har hållit på sedan i alla fall början på 70-talet och försökt förstå hur det funkar. Så vi vet ganska mycket om det här redan innan jag kommer in i bilden. Och några av de sakerna vi vet det är att majoriteten av all reklam innehåller stereotyper. Och det här börjar förändras lite grann nu, men vi är fortfarande i stora drag här. Det finns mycket reklam som innehåller stereotyper kring hur kvinnor eller män bör se ut. Det finns stereotyper kring ålder, det finns stereotyper kring yrken och olika etniciteter. Och de är så pass vanliga att vi oftast inte ens reagerar på dem. Den här typen av bilder har vi kanske börjat reagera lite på, men det här... Inte i så himla stor utsträckning. Vi vet också att vita, attraktiva, heterosexuella och unga människor är överrepresenterade i reklam. Och det betyder alltså att alltså De är vanligare i reklam än vad de är i verkligheten. Och vi vet att alla andra är underrepresenterade. Och det intressanta är att det här gäller inte bara i västvärlden. Man skulle kunna tänka sig att... De här normerna skiljer sig åt ganska mycket runt om på jordklotet. Men så är det inte. Utan det här Samma system i just reklam ser vi oavsett vilket land vi tittar på. En annan sak vi vet det är att människor, och särskilt kvinnor, sexualiseras i reklam. Och det här är också någonting som vi har diskuterat mycket de senaste åren. Det är väl ingen som har missat liksom de mediedebatter som har varit kring sexualiseringen av det offentliga rummet. Och här börjar det också hända grejer. Men det vi ser är att de här, alla de här bilderna är från Sverige från det offentliga rummet och de senaste två åren. Så att Det är fortfarande något som helt klart existerar. Och I någon slags jämställdhetseffort finns det vissa varumärken som har börjat istället då klä av män på samma sätt. Men jag skulle säga att det fortfarande framförallt gäller kvinnor och att, kanske att avkläda män inte nödvändigtvis gör att det blir bättre, utan kanske snarare värre. Men anywho. Om reklam faktiskt speglade samhället så skulle den inte se ut som på de här bilderna i början. Utan Snarare så skulle den se ut på ett helt annat sätt. Så även om vi har haft de här diskussionerna och många bilder av människor i reklam börjar närma sig någon slags verklighet, så är vi långt ifrån där. Om reklam faktiskt speglade samhället så skulle typåldern, alltså den vanligaste åldern på en person i reklam vara 41 år, inte 24 som den är idag. Snittvikten för en person, en kvinna av modellängd skulle vara 85 kilo. Idag är den ungefär 53 kilo så vi behöver lägga på en halv människa för att uppnå någon slags verklighet där. Ungefär var tionde par eller familj skulle vara hbtq, så ser det ut i verkligheten i samhället. Ungefär var fjärde person i reklam, oavsett naturligtvis då yrke, och så, skulle ha invandrarbakgrund. Så där är vi ganska långt borta fortfarande när vi tittar på svensk och internationell reklam. En annan sak som vi naturligtvis har tittat på jättemycket i forskningen historiskt är vad händer när vi gör på det här sättet? Vad blir effekterna av att reklamlandskapet ser ut på det här viset? Och Där finns det många intressanta studier. Jag önskar att jag hade typ tre timmar så att jag kunde gå liksom in i detalj på alla. Men nu får ni liksom de viktigaste grejerna. En effekt som vi vet, som har visats i många studier om och om igen Det är att reklam påverkar hur människor beter sig och hur de behandlas i andra delar av livet. Så det är inte alls bara så att det som vi ser i reklamen det påverkar hur vi förhåller oss till, till exempel underkläder eller hur vi förhåller oss till telefonabonnemang eller vad det nu är reklam för, utan det påverkar även annat. Och ett av de mest kända experimenten som har gjorts på det här, det gjordes i USA 2002. Och då lät man college-studenter titta på könsstereotypreklam. En grupp fick titta på det, en grupp fick titta på neutral reklam som inte innehöll några könsstereotyper. Och sen direkt efter de hade fått se det här så fick de gå och göra ett matteprov. Och Sen rätt att lära det här provet, och då visade det sig något väldigt intressant. Nämligen att I den gruppen som hade fått se neutral reklam då var män och kvinnor lika bra på matte. I den gruppen som hade fått se könsstereotyp reklam så var kvinnorna signifikant sämre på matte än männen. Och Det här var alltså en klass där folk vanligtvis var lika bra. Så Det de kunde observera var att genom att se de här stereotyperna som inte handlade om matte, utan som snarare handlade om hur kvinnor borde vara eller se ut eller att kvinnor gillar att städa, att kvinnor ska vara snygga... Ja, ni vet hur det brukar vara. Så lyckades man aktivera ett stereotypschema hos de här unga kvinnorna som gjorde att de började gå på sina egna fördomar om sig själva. Och det är ju ganska allvarligt. Om vi tänker att vi är om, omringade av 3 000-5 000 reklambudskap varje dag och det de säger påverkar hur vi behandlar oss själva så är det ganska stor sannolikhet att det också påverkar hur vi behandlar varandra. Och då helt plötsligt så har vi en värld som kanske inte alls är så som vi vill att den ska vara. Så det här är ganska liksom, det kan potentiellt få ganska stora effekter. En annan effekt som vi har sett i många studier det är att genom att utsättas för så kallad objektifierande eller sexistisk eller stereotyp reklam så får människor försämrat självförtroende. Och här finns det en, ett klassiskt citat från Cindy Crawford när hon var som allra störst där i början på 90-talet så sa hon I wish I would wake up in the morning looking like Cindy Crawford. Och Det sätter ju fingret på någonting som vi alla egentligen vet, men som kan vara lite svårt att komma ihåg nämligen att ingen människa ser ut så här i verkligheten. Så Om vi tittar på den här typen av bilder och börjar jämföra oss så spelar det ingen roll om vi är de här personerna på bilden. Vi kommer aldrig att vinna den tävlingen. Och det här är en väldigt välkänd teori. Ni har säkert hört talas om den i andra sammanhang. också. Det studierna har visat är att det är inte är så svartvitt att alla människor känner så här när de ser reklam. Utan Den stora majoriteten av alla människor jämför sig inte jättemycket med reklam. Men när vi tittar på unga människor, både kvinnor och män när vi tittar på människor med ätstörningsproblematik sen tidigare när vi tittar på människor som har lite sämre självförtroende i början så att säga, då ser vi de här effekterna jättestarkt, så att det berör ändå ganska stora delar av mänskligheten. Och en sak som vi också har börjat märka när vi faktiskt studerar det här det är att de här effekterna verkar vara starkare hos män. Och här har vi forskare historiskt sett gått på våra egna fördomar lite grann, för nästan alla studier som har gjorts på det här området har handlat om kvinnor. Kanske för att vi då tänker att ja, men kvinnor bryr sig väl mer om sitt utseende, kvinnor påverkas mer etc. Men när vi väl börjar titta på män nu, vilket forskningen bara har gjort typ, de senaste åren, så märker vi att de här effekterna kan vara ännu starkare hos män. Och det tror vi beror på att kvinnor helt enkelt har dresserats i att försvara sig mot stereotypa bilder sedan vi var väldigt unga. Medan för män har det här kommit mer och mer senare i livet. Så då har man inte riktigt lika starka försvarsmekanismer. Men hur som helst, här finns det väldigt mycket mer forskning vi behöver göra. Men här är vi nu. En annan sak som kan bli en effekt av att vi använder stereotyper i reklam det är ju konsumentstormar och bojkotter. Och det är väl heller ingen nyhet för någon. Det här är H&M i Sydafrika, för några veckor sen i samband med Coolest Monkey in the Jungle-skandalen. Precis som med det här matteprovet så var ju inte den det var inte ens en annons, det var ju en webbshopsbild. Den i sig var inte hela orsaken till det här. Det fanns ju massor av andra politiska strömningar och så vidare. Men den blev liksom en utlösande faktor. Och det säger också någonting om hur reklam och samhälle hela tiden samverkar. Okej, okay. så vi vet att mycket av reklam, majoriteten av all reklam är stereotyp eller innehåller stereotyper. Vi vet också att det potentiellt sett kan få ganska stora effekter på samhället. Och då måste vi fråga oss den viktigaste akademiska frågan av dem alla. Varför i helvete blir det så här? Och det skulle jag vilja att ni tar tag i er granne, tar några minuter och funderar på varför ser reklamen ut på det här sättet? Vad tror ni? Två minuter, varsågoda. Det är väldigt roligt att ställa den här frågan, för vilka svar man får beror väldigt mycket på vilken publik man har. Och om jag pratar om det här med, sig en samling unga feminister, säg feministföreningen på Handelshögskolan i Stockholm då kommer det komma ett rungande starkt svar som är för att marknadsförare är onda och vill förstöra. Och när jag säger det här till en sån här publik så blir det alltid ett skratt för att man känner kanske inte helt igen sig och det låter lite som att ja, men om de här människorna faktiskt jobbade med det här så skulle de förstå att riktigt så, så kanske det inte är. Men faktum är att i den akademiska världen så har den här positionen ganska starkt stöd av många tunga forskare. Det här är en person som heter Gail Dines. Hon är professor i sociologi och en superstjärna inom feminism just nu. Hon har skrivit en bok som heter Pornland som handlar om sexualiseringen av mainstreamkulturen. Sist jag såg henne föreläsa så sa hon att marknadsföring är så sexualiserad för att poängen med marknadsföring är att få folk att må dåligt för att då kommer de handla mer av de här produkterna för att må bättre. Och Det här har inte jag hittat någon som helst eh, bevis på i forskningen alls, utan det är en teori som i vår marknadsföringsvärld inte alls stämmer, utan tvärtom så brukar ju folk handla mer av varumärken som får dem att må bra. Men det här är ändå ett, det här är liksom en existerande diskussion som pågår, så den tycker jag är viktig att vara medveten om när man är, kom, jobbar med kommunikation på något sätt, att det är många som absolut tror att det, det är här vi är. Liksom. Men utifrån mitt forskningsperspektiv så kan man ta ett streck över det. Det är inte riktigt så det går till. Om jag däremot går in på grundkursen i marknadsföring på Handelshögskolan och pratar om det här, när folk börjar drillas till ekonomer, de har läst första kursen i nationalekonomi och sånt där, då finns ett annat rungande svar. Och det är ju, det ser ut så här för att företag alltid gör det som funkar. Och det här är också väldigt vanligt förekommande i arga Facebook-kommentarer när jag skriver om min forskning. Och det beror, då är resonemanget så att företags mål är att sälja. Om reklamen ser ut som den gör så måste det vara för att det säljer och företag har liksom koll på det här. Men då måste man fråga sig, gör företag verkligen alltid det som funkar? Jag kunde komma på ganska många exempel bara från vardagen som indikerar att företag kanske inte alltid gör det som funkar. Varje gång vi ser en rea till exempel så har ju företag gjort något som inte funkar. De har köpt in för mycket av en produkt som de inte kunde sälja för det priset. Det finns ganska många varumärken inklusive allas vår favorit Apple som då och då har lanserat produkter som har gått fullständigt åt fanders. Det här är Apple Newton. Väldigt dyrt blev det, det var ingen som ville ha den. Det här är från 90-talet. På ett sätt en föregångare till iPhone i och för sig så de räknade väl hem det där på sikt men just då kan man säga att det här var inte något som funkade. Och när vi pratar om stereotyper då kommer ju American Apparel såklart in i huvudet direkt som gick i konkurs för några år sedan mycket på grund av att de faktiskt gjorde marknadsföring som var så stereotyp och sexistisk att deras målgrupp till slut vände sig emot dem. Så att till de här unga studenterna måste jag säga att nej, tyvärr, företag gör inte alltid det som funkar. Det måste inte vara därför det ser ut som det gör, utan det forskningen visar. Det är snarare inne på de sakerna som ni sa här, vilket är inte så konstigt eftersom ni ju antagligen är i den här branschen. Det beror ju såklart på att de som gör reklamen är en del av samma samhälle som alla andra och har samma fördomar. Vi är inte helt fria. Och liksom, vi är smarta kanske, men vi är fortfarande en del av ett samhälle och det påverkar oss jättemycket i vad vi tror och vad vi förväntar oss. Det är också så, precis som du sa, att reklam och marknadsföringsbranschen är väldigt homogen. Och om man inte aktivt anstränger sig för att ifrågasätta sin egen värld så är det ju väldigt lätt hänt att man bara speglar sin egen värld. Det är inte för att man är elak eller så, det är bara för att ja, men det här, jag är väl ganska vanlig och då gör ja, jag, om jag ska avbilda en vanlig människa så blir det någon som är ungefär som jag. Inga konstigheter. Väldigt stark effekt av man gör som man brukar. Har man haft en vårkampanj förra året som funkade rätt bra, då gör man en liknande vårkampanj igen, kanske med en liten annan färg där nere för att liksom piffa till det lite. Men i övrigt så ser det ganska likt ut. Och det här märker jag jättemycket när jag är ute och pratar med olika marknadschefer att det finns ett starkt man gör som man brukar driv som ingen kanske egentligen är jättenöjd med. Men nu blev det så. Vi hann liksom inte mer. Men också naturligtvis att forskning och praktik, det här är ju ett väldigt härligt undantag, men att vi forskare sitter ganska ofta på våra kammare och liksom forskar jättemycket på det här och vet jättemycket om det här. Men sen är chanserna för oss att komma ut och träffa er och berätta om det vi faktiskt vet ganska små. Och det kan också vara lite så här svårt för er att ta våra slutsatser och omsätta dem i någonting praktiskt. Och det var bland det som jag tyckte var allra viktigast när jag skrev min avhandling. Att jag ville inte bara prata om vad som inte funkar eller vad som är problematiskt med stereotyper. Utan jag ville också ta reda på vad händer om man gör tvärtom? Finns det en annan väg här som vi kan utforska och som skulle kunna göra att vi slipper de här negativa effekterna? och istället kan skapa positiva effekter för både varumärken och samhälle. Så Det är det mina egna studier framförallt har handlat om. Och Nu ska jag få prata om dem, vilket är det absolut roligaste jag vet. Så att vi, nu kör vi bara. Det första som jag ville ta reda på Det är hur människor påverkas emotionellt av att exponeras för mångfald i reklam. Och då fann jag och mina kollegor efter ett antal studier att reklam med minoriteter det gör oss mer empatiska och socialt sammankopplade vilket i sin tur gör att vi gillar reklamen mer. Låt mig ta ett exempel. Det här blir superforskigt nu. Det är siffror, det är stjärnor etc. etc. Men jag ska liksom, I'll walk you through it så att ni hänger med här. Det här är ett typexempel på ett vetenskapligt experiment inom reklamforskning. Då låter man olika människor titta på olika reklam och sen så får de svara på frågor vad de tycker om den här reklamen. I det här fallet så provade vi vad som händer när man avbildar ett homosexuellt par och ett heterosexuellt par i reklam och låter människor reagera på det. Och det vi mätte var då social samhörighet, känslor av empati attityd till reklamen och attityd till varumärket. Och det här, I det här fallet var det ett påhittat varumärke, Isolay Travel Services. Och det visade sig att när ett genomsnitt av svenska folket fick titta på det här så kände de högre nivåer av alla de här sakerna när de fick se de här killarna jämfört med när de fick se de här tjejerna. Och det beror på att när man får se någonting som bryter mot den här heterostereotypen eller heteronormen i det här fallet, så blir det lite mer... Det bryter igenom på ett annat sätt. Man börjar relatera mer till människorna. För de här de är bara reklam. De blir liksom platta. Man tänker inte på dem så mycket. Medan de här de är någonting mer just för att de bryter mot stereotypen. Och När jag visar de här bilderna, framförallt för folk som jobbar med marknadsföring så blir det alltså, så här, men app, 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 de här är ju mycket, ser ju inte lika kära ut som dem och de här har dessutom lite tråkigare färger i annonsen än dem. Så det är nog det det beror på. Det har nog ingenting att göra med att de här är homosexuella och de är heterosexuella. Eh, och då kan jag lugna mig med att vi har gjort det här. Det här är inte de enda bilderna som var med i studion, utan det var jättemånga bilder. Det här är bara ett exempel. Vi har naturligtvis testat med två kvinnor på bilden och effekterna är robusta. Det blir samma effekt hur man än gör, olika produkter. Det här är inte unikt för resebranschen till exempel utan vi har testat produkter och tjänster och hög engagemangsprodukter och lågengagemangsprodukter och så vidare. Det verkar vara som att det är just minoritetsgrejen som spelar roll. En annan typ av mångfald som vi pratat jättemycket om de senaste åren det är ju etnisk mångfald och behovet av det i reklam som traditionellt sett i Sverige har varit extremt vit. Och där har ju det svenska samhället förändrats ganska snabbt de senaste åren eller decennierna. Och reklamen hade till för några år sedan inte alls hängt med. Nu börjar det hända grejer, men det är fortfarande ganska... Det släpar efter lite grann. Så då gjorde vi ett liknande test när vi provade kompisgäng med olika etniciteter kompisgäng med bara vita människor och fick då precis liknande resultat. Igen så tycker man både att man känner sig lite mer nära andra människor i allmänhet. Man känner lite mer empati med andra människor i allmänhet. Man tycker mer om reklamen och man tycker mer om varumärket. Men nu måste man ju fråga sig så här. Sverigedemokraterna ökar jättemycket. När man går in på Facebook så kan det kännas som att eh, höger orienterade, näst in till rasistiska åsikter är väldigt vanliga i Sverige. Blir inte alla de människorna i vår målgrupp väldigt, väldigt arga om vi börjar göra reklam på det här sättet? Nej, det blir de inte. Vilken tur, va? Hos människor med negativ attityd till mångfald, vilket by the way inte kanske är så många som man kan tro utan det är ofta människor som är ganska högljudda. De är inte på något sätt någon majoritet eller så, men det är en ganska stor grupp. Då blir det ingen skillnad. De här bristen på stjärnor här betyder att det inte är någon signifikant statistisk skillnad mellan de här två annonserna. Så de tycker, om ni ser siffrorna ligger också runt 3-4 på en 7-gradig skala, så de är verkligen så här, båda det här, det här är mellanmjölk. Det är, liksom, det är helt okej, okay, jag bryr mig inte, det är reklam. Så det är ganska intressant att genom att göra sånt här så kan du få positiva effekter hos den delen av befolkningen som är positiv till mångfald och neutrala effekter hos den delen av befolkningen som är negativ till mångfald. Så det är liksom ingen förlust på så vis. Då frågar sig vän av ordning, men jag minns ju att förr förra julen så gjorde Olens en Facebook-post med en pojke som var Lucia och den här pojken var också svart. Och det här blev jätte, jättejobbigt både för Åhléns och för den här pojken och hans familj. –för Det satte igång en slags aggressivt rasistdrev mot inte bara varumärket utan också mot den här familjen. Och där vill vi ju verkligen inte hamna. Det är ju vårt ansvar som varumärke och som konsulter att se till att vi inte sätter människor i den sitsen. Som den familjen hamnade i. Och Då var ju vi tvungna att ta reda på men vad berodde det på. Då? Hur kommer det sig att i våra studier så visar det sig att eh, den här typen av reklam funkar faktiskt riktigt bra för de allra flesta och, och folk som är negativa de bryr sig inte speciellt mycket. Så varför blev folk så arga då? Jo, det visar sig att det beror på att de här effekterna förändras när vi sätter reklamen i en kontext som är väldigt knä, eh, tätt knuten till majoritetskulturen. Och det här har vi studerat lite mer nu, och i Sverige är det framförallt jul och midsommar som är de högtiderna som anses vara så här knutna till majoritetskulturen och lågt förknippade med etnisk mångfald. Då händer det här. Det här är då vårt, vårt försök att replikera ett liknande grej som, som Åhléns, fast ändå annorlunda. För man vill inte testa något som redan har gått i verkligheten. Då blir det confounding effect, som man säger. Det som händer då, är att människor som har positiv attityd till mångfald, de blir neutrala. De tycker att de här annonserna är precis lika bra. De, tycker de har lite högre varumärkesattityd när de får se den här, men annars så är det ja, same same. Hos människor med negativ attityd till mångfald däremot, då, då går de igång och blir mer positivt inställda till den här än till den här. Och som ni kan se, tre av sju, det är fortfarande inget jätte. Det är låg siffra, de är inte helt vansinniga eh, i allmänhet, eh, men de tycker i alla fall att den här reklamen är bättre. Så det där är liksom det vi forskare kallar för boundary condition, att det här gäller för det allra mesta, men när man ska göra högtidsreklam så kan man behöva tänka lite mer. Och jag skulle säga att det, slutsatsen av det, för mig i alla fall, är inte att man aldrig ska inkludera etnisk mångfald när man gör reklam runt jul, utan att man kanske får tänka till lite mer kring hur man gör det och också att man är beredd på att det kan komma backlashes och hur ställer vi oss som varumärke till det? Vad kommer vi göra med den? Att vi kanske är beredda att moderera kommentarsfält. Det kan ju vara massa sånt Saker. Jag säger inte att man ska liksom släppa sina övertygelser, men man, däremot kanske man ska tänka på vilka människor man tar med, att de kan vara beredda på att det här kan hända och att man är där och stöttar dem i så fall. Detta om etnisk och sexuell mångfald. Men något vi också pratar om jämt när vi pratar om reklam och stereotyper, det är ju kön. Och Där måste man ju fundera på massor av saker, bland annat det här som jag pratade om. tidigare, att Det visar sig att majoriteten av alla människor jämför sig inte så mycket med reklammodeller och mår inte speciellt dåligt av att se smala människor i reklam. eller idealiserade människor i reklam. Och människor Ändå så tycker de illa om reklam, för det vet vi från forskning. Det här är någonting som jag har grubblat på jättemycket. Vad sjutton beror det på? Och Det visade sig, när vi började gräva i det här, Det beror på att vi människor har någonting som jag brukar kalla för kommersiell empati. Vi tar in vad andra människor, vad vi tror att andra människor tycker om reklam när vi bedömer reklam. När vi experimenterade kring det här så gjorde vi de här annonserna. Det här är en riktig annons som gick i tidningarna för typ två år sedan. Det är så här, komma i form efter graviditeten underkläder om det var någon som undrade. För det är ju så här man brukar känna sig när man har fött barn, det vet vi ju allihopa. Så då provade vi att jämföra den annonsen med, det här är en bild från en annan underklädeskampanj som inte har gått i Sverige, men det är också från en underklädesvarumärke som heter Airy. Och det som hände då var att det visade sig att människor trodde att den här hade betydligt större negativ påverkan på andra än den här. Och det i sin tur, kunde vi se när vi gjorde våra statistiska analyser, gjorde att de tyckte mer om den reklamen än den. Det var liksom en bidragande orsak till att man faktiskt valde aktivt att gilla den mer än den. Så att när man ska göra marknadsundersökningar och så, så inser jag att det räcker inte att bara fråga ”Vad tycker du?” utan vi måste också ta reda på ”Vad tror du att andra tycker?”. Vad, hur blåser samhällsvindarna i stort? För det kommer påverka jättemycket hur människor bedömer vår reklam. Men som sagt, vi forskare har ju varit lite fördomsfulla och mest bara snackat om, om kvinnor när vi pratar om kön. Så då måste jag ju fråga er vad tror ni händer om man kör de här istället? Vad händer med den här påverkan på andra och vad händer med attityderna till reklamen? Ta två minuter med grannen och prata om När man undersöker effekter av reklam för manliga kalsonger så måste man titta på hur både män och kvinnor reagerar. För 50 av alla kalsonger köps av kvinnor till sina män. Och så finns det också en del kvinnor som använder manskalsonger. Men det är inte den stora gruppen. utan Den stora gruppen är kvinnor som köper till sina killar och, och män. Det som visade sig när vi testade det här, och det kan man säga också, för jag hörde överhörde att några pratade om kroppsformen, att hennes kroppsform och hans kroppsform skiljer sig åt ganska mycket. De ritas dock ungefär lika icke-stereotypt på en skala, så det är ju det vi, vi är intresserade av helheten, liksom uppfattas det här som en stereotyp eller en icke-stereotyp bild? Och då var de två ungefär lika, så vi har kanske lite större tolerans för hur män får variera sig i kroppen, vad kvinnor får göra innan vi tycker att det här är väldigt ovanligt eller icke-stereotypt. Det visar sig att här tror folk inte att män påverkas mer negativt av den bilden än av den bilden. Varken kvinnor eller män tror det. Men de tycker fortfarande mer om den än den. Så då var vi tvungna att säga, okay, men vad är det som är i, i görningen då. Och här tittar vi på kvinnliga deltagare först. Då visar det sig att en mekanism som förklarar det här väldigt bra, det är reaktans. Och reaktans är vår vilja att protestera mot reklam eller andra saker som prånglar på oss bilder vi inte gillar. Det är vårt sätt att säga såhär, det där du försöker säga om mig eller om vad jag gillar och så vidare, det tycker jag inte om. Och Här ser vi då att kvinnor upplever betydligt lägre reaktans när de får se det här än när de får se det här. Och det tänker jag kan bero på dels att man som kvinna känner att ja men jag, vill inte, jag vill inte att ni ska tro att jag gillar det där. Jag gillar det här mer. Ni ska inte komma här och säga vad jag gillar. Men också att kön ju, det är på något sätt i, i kön som är dikotomt säger att ja men om män är si, då måste kvinnor vara så, så att det blir en sån liksom effekt också. Men det gör att man då tycker betydligt mer om den här annonsen och betydligt mer om varumärket efter att ha sett den där annonsen. Hos manliga deltagare då blir det samma effekter i reklamattityd och varumärkesattityd. Man tycker igen mer om den här än om den. Men där blir ingen skillnad i reaktans heller. Så där står jag just nu lite frågande. Vad är det som gör att männen inte tycker om den lika mycket som den? Det här är något som jag håller på, att jobba på just nu, så att ni får gärna komma fram till mig efteråt med era spekulationer, så får vi se om vi kan, kan mäta det. Men i alla fall, alla det som ni antagligen mest är mest intresserade av som sitter i den här publiken är ju vad blir varumärkeseffekterna och vad blir reklameffekterna Och Där ser vi att det är samma typ av mönster för kvinnor och män. Så om man ska sammanfatta allt det här så kan man ju säga att att jobba med icke-stereotyper i reklam det är en win, oftast, för både företag och för människor. Vi kommer att sälja mer förhoppningsvis. Vi kommer också att få våra kunder att må bättre och vi kommer att delta i liksom en samhällsdiskussion som leder åt det här hållet. Så när man ska svara på frågan om reklam är bra eller dåligt för samhället, som jag har försökt göra då i fem år, sex år blir det snart, då blir mitt rungande svar att det beror på. Det beror helt och hållet på vad vi tar med i den här reklamen. Reklam kan vara jättedåligt och det kan vara jättebra och det beror helt och hållet på er som sitter här hur det kommer att bli. Så där har ni en enorm makt och potential och det känns så kul därför att få prata mer om det här. Innan jag slutar så ska jag skicka med er några sådana här bra att tänka på. Sånt som jag alltid återkommer till när jag läser och funderar på de här sakerna. Och den kanske allra viktigaste grejen det är att något funkar bra betyder inte att det inte finns något annat som funkar bättre. Och då brukar jag alltid tänka på Benetton och deras modereklam som de gjorde på 90-talet. För Innan det så var modereklam produkt, pris, snygg människa, klart. Och det funkade helt okej. Okay. Sen kom ett varumärke in och vågade göra någonting helt annat. De började driva politiska agendor, de visade bilder som knappt visade kläderna och de stärkte sitt varumärke något enormt. Det var en jätteframgångssaga. Så det betyder, tänker jag, att det är väldigt viktigt att tänka på att det vi gör nu det behöver inte nödvändigtvis vara dåligt, men det kan finnas potential någon annanstans som vi inte har tagit reda på än. Och det är ditåt vi borde sträva. så Vi borde inte nöja oss med att vår reklam är helt okej, okay, utan vi borde sträva efter att den ska bli riktigt, riktigt bra. En annan sak som jag alltid återkommer till, det är att vi måste sluta underskatta konsumenter och vi måste sluta överskatta företag. Varenda gång jag gör en sån här studie så blir jag väldigt imponerad över hur konsumenter resonerar kring de här sakerna. De är jättekunniga. Alltså mina definitioner som forskare av stereotyp limmar nästan 100% med när jag liksom låter vanliga människor titta på bilden och säga hur stereotyp den är. De vet det och de har jättemycket tankar. I många av de här studierna har vi gjort sådana öppna tankeprotokoll som det heter. Så att du får först titta på annonsen och sen får du skriva ner helt fritt så vad tänker du på när du ser det här? Och det är ofelbart så att människor när de får se en stereotyp annons börjar resonera kring det. Och det går ganska snabbt från den här någonsin är stereotyp, den är sexistisk, jag tycker inte om det. Det här tycker jag inte är bra för samhället. Så här borde reklam inte få vara. Jag, jag bara ogillar det här. Och det gäller för män och kvinnor, människor runt om i landet. Där är liksom folk. Så det är snarare, tror jag, vi som sitter och gör reklamen. Nu säger jag vi, fast jag inte har jobbat i branschen på sex år. Men ja, jag är... Once reklamare, alltid reklamare. Ni som sitter och gör reklamen eh, som kanske har lite fördomar mot hur människor där ute tänker. Så man tänker att jag är så öppen, jag vill att samhället ska vara si och så men folk där ute är så konservativa. Nej, det är de inte. Så Därför så är det jätteviktigt att inte underskatta sina kunder men också att inte överskatta det till exempel konkurrenterna gör. Är, är det någon här inne som jobbar på Lindex eller jobbar med Lindex? Den här kampanjen gick precis innan jul i år, fick väldigt mycket kritik bland annat av mig för att jag tyckte att den var väldigt omodern och att så här brukar inte reklam se ut längre. Alla linjeskonkurrenter konkurrenter har ju slutat göra underklädesreklam i tunnelbanan till exempel. Och i och med att jag kritiserade dem så började vi prata, jag och eh, marknadsavdelningen på Lindex, för de var ju väldigt eh, såklart ledsna över att det hade blivit knas, men också intresserade av att veta hur man skulle kunna göra annorlunda. Och det visade sig ju, och det kunde man ju ganska snabbt lista ut, att det var inte som att de tyckte att det här var liksom geni utifrån ett, ett mångfalds och stereotypperspektiv, utan det var ju som det ofta är. Beslut läggs på beslut, fotografer tas in, modeller bokas om, artister ytterst blir sjuka, bla bla bla, och sen till slut så sitter man med någonting som kanske inte är det man allra helst hade sett men nu blev det så, medierna är bokat, upp med det, vi kör. Så att, att reklam fortfarande kan se ut så här behöver inte betyda att det liksom är ett superstrategiskt beslut. Det kan lika gärna vara så att den man hellre ville ha blev sjuk och så blev det så här. Så det kan också vara bra att tänka på när man tittar på vad andra gör. Och Sist men inte minst så tycker jag att det är väldigt viktigt både som varumärke men också som människa att fundera på vad är det egentligen man vill lämna efter sig? För jag kan ju stå här hur mycket som helst och visa siffror och staplar och experiment och liksom det här säljer lite bättre än det. Men i slutändan så spelar ju inte det någon roll utan man måste göra det man tror på. Och jag är helt övertygad om att det är framtiden för reklam. Varumärket måste göra det de är grundade i och människor måste göra det de är grundade i för då kommer det att bli bra. Och med det så säger jag tack för mig och tack för er tid.